Allt började när jag gömde mig från en snöstorm. Då hittade jag en dörr till Vetenskapsakademin. Mina damer och herrar, det finns ett område som är okänt för människan. Som för de flesta bara är en saga. Jag talar om tomtens rike. Finns jultomten? Det är klart att han gör. Den här boken, här finns glömda kunskaper om magi och trolldom och magiska väsen. Tomtevetting. Vi är den arma själ som retar upp en tomtevetting. Du, Selma, är menad att hjälpa mig. Hon är ju bara ett barn. Jag tänkte att hon bara var ovanligt kortväxt. Även den minsta person kan få den största betydelse. Titta! Jag har hittat en hemlig karta. Det är tomtens rike. Jultomten! Flicka lilla, förstår du inte att det handlar om en galningsfantasi? Det här är Valborg 2 som ska ta oss till tomtens rike. Det var sin sätt att lika. Den är ändå oviktig.